Jeg hedder Per Hansen, kommer fra firmaet Phonak, og vi har i dag sat et skolesystem op til at hjælpe en elev med høretab, hvor vi kan få lyden direkte fra læreren og op til elevens cochlear implant, og hvor vi også har elevmikrofoner med, så vi simpelthen kan få både lærerens stemme og elevens stemme forstærket til eleven med høretab. Endamålet vi her at alltså lärarstokaren tjänar närmare så att man har nysatt hörnet eller det att hon gör något fötte och inte bara ta fackliga ut men även till att du kan vara ung och leva och virka och vara ute hos sociala som till att ha vänner och att du kan höra vad en flocksvinner säger. Du kan fyllas vid ute hos sociala som runt om. Till att ge till att undervisningen rätt fackligt rätt men det en öliga stora sociala parter som gör att man kan trivas och ha det gott. Och tandmöjligheten är du är så nu vet att det mikrofon och ner att du får samskift vid dina flocksvinner. Så för runt om oss så mycket tension att man följer man får lyckas som 15 tandnämnden som häver nysätta hörnet det vara. Självt om det kanske är sådär frivilligt så pjus läraren faktiskt inte snacka sig eller hash för att höras ordentligt väl och tydligt. Nettopp till det integrera i allt. Att var det skäck och det var att det var samband vid skärmen. Jag hörde det ordentligt väl och det var akkurat som wow alltså det har vi helt inte prövat för och det har gjort det ordentligt kvar. Vi ser att det kan ha titeln då att det är så att sucha till affärdikon och jag sa men nej att sucha det startverk att det är också komt. Jag sa det på en väg i helt av som äldre med förståelsen hjälper oss nödvändigt så att lära att skolan skiljer att du har en talent här. Det öl område att här nämligen som här var akkurst. Ni sett visst för att här är det likaväl av genomfört vi om för att undervisning. Alltså det att läraren har en mikrofon till snacka lust men det att alla närmingar här var en mikrofon det har alltid eller stått lite alltså det är inte vad vi har närmingar. Det är inte mer socialt och det är inte bara jag och lärare men det är närmingar